Hit till Falkners pensionat på Drottninggatan 85 flyttade August Strindberg 1908 efter att ha brutit upp från hustrun Harriet Bosse. Han hade fått ett tips från en statist på teatern att en lägenhet var ledig här. Det är en trerummare utan kök. Så han använde interntelefon och ringde upp till Falkners pensionat och beställde mat och fick ner den till sin matsal här. Det var ett helt nybyggt hus och väldigt exklusivt med vattenklosett, dusch, hiss, elektricitet, centralvärme, allt modernt man kunde tänka sig. Så han levde bra här. Efter Strindbergs död 1912 magasinerades allt hans bohag. En av hans bästa vänner gjorde en uppteckning hur möblerna var placerade. Det finns en bevarad inventering i form av foton och ritningar och liknande. Men 1973 ställdes allt tillbaka och lägenheten blev ett museum, då märkt av andra hyresgäster som bott här under 6 decennier. Men nu har man renoverat och med hjälp av framskrapade färglager, tapetrester och tyger kunnat återskapa rummen som de såg ut på Strindbergs tid. Och man har även placerat ut föremål som man använde i vardagen. Kaffekokan till exempel. Man kan nästan tänka sig att ja, där står kaffekoppen och väntar på att Strindberg ska komma hem från sin morgonpromenad och dricka sitt morgonkaffe. Mm. Det är lite vi vill uppnå. Och så står sängen här inne där han faktiskt dog. Ja, precis. Och det är en del besökare som tycker det är lite obehagligt faktiskt. I 4 år bodde August Strindberg här. Han var väldigt produktiv trots att han var svårt sjuk i magcancer och han skrev artiklar och pjäser, bland annat Spöksonaten. Han hade ofta gäster och fester då han bytte ut älsklingsrätten ärtsoppa mot fisk och kotletter, rödvin och snaps. Det är en av de myter som finns kring Strindberg att han var en isolerad man i Blå tornet, men han hade umgänge. Han hade en liten men god vänskara och sen så fick han besök av släktingar och barn. Han var inte alls ensam.